Perfekt. Hey, Mama. Привет, мама. Ну, с кем ты одеешь? Ингер. Я с тебя дарю. Соя. Gott det luktar. Ja, är det inte det? Jag får jag smaka? Ja, ja, får jag röra lite mer än. Ja, ja, nu. Ska vi se vad det är? Gud, så gott. Är det det här? Är det enbär du har sagt? Ja, ja, det är det. Urgott, det är precis som mormor gjorde. Ja, ja.